vi skruvat dit torpedplåtarna. Gjort klart med alla bromsrör. Vart rostfria bromsrör med aluminium sleeves och AN3-nipplar. Bergman har dragit igenom kabelhärvan så långt som den är klar. Håller på att pula lite här på insidan. Skruva dit lite mera plåtar. Och nu ska vi precis just börja lyfta i motorn. Så Ärtan har hållit på att kolla med konverterspel. Motorplåtarna är pulverlackade, allting är limmat och dit skruvat för en sista gång så. Dags att lyfta i. Kommer det fin leverans här. Man orkar jobba. Masters Brothers. Filmat nu, ska in för fan. Ja, men vi tar inte med det bara. Nu vart det mycket mer. Ja, jag säger det. Bara till ta bakåt. Vad mörkt det har blivit här inne nu. Den är lacka. Ja, jättemörkt. Hej. Nu filmar han på tappar. Fan är det? Skjuter det säkert. Fan. Jag funderar på fronten här. Nå fan kommer det 10 mil på nästan 30 liter då. Ärtan tuna till. Ja, det där får du. Jävla pushfordon bakom. Skjuta på. Ja, sätta en, vad heter det? Pushbar från RS6an. Ja. Och knuffa med den. Då har du fått sett den nu då, nylackad för första gången. Ja. Inte så roligt väder att se den i, tyvärr, inne i verkstaden här då. Gör sig inte riktigt rätt i. Fast det vart som jag ville ha det. Ja, jo, Det- den blir svart när inte solen lyser på. Efter många månaders diskussioner så vart det bra. Ja, Faktiskt. ja det måste ha varit typ 6 olika färgprover i alla fall. Ja, Uppe innan. minst. Ja, men det vart en Merca-färg till slut. Du har provsittit lite och... Jag fick ner min tjocka rumpa i den till slut sådär. Får vi sitta lite bakåtlutat och man har riktigt cruise-läge liksom. Problemet var väl egentligen upp till taket med hjälmen. Ja, lite för lång överkropp och korta ben. Ja, precis. Sen är det en annan sak som blev bestämt typ igår då. Mm. Och det är att det jag kommer sitta på andra sidan Kribbe här och åka runt i hela Street Week-cirkusen så... Ja, jag har sagt att jag aldrig någonsin ska åka runt på den där skiten för att jag är för bekväm. Men om jag ska göra det så är det... Så nu vet jag vem Nu är som det dricker öl på transporten och ska lära mig att röka bara. Det är det. Och jag får köra skiten. Ja, exakt. Och mecka. Ja, precis. Ja, det är därför du vill ha med mig. Så du kan sitta i en Vi solstol. ska hjälpas åt, ska du se. Det är bara det där svåra med att lära sig röka det där. Ja, men det går snabbt. Ja. Det är Tobbe Lövgren från Nyköping, bekant med Kribbe, så han jobbar på Gåbes lack, så det är han som har målat hela karossen. Och han fick 1 vecka på sig och liksom fixa hela karossen och rikta den och spackla, grunda och måla. Och då har han jobbat med andra bilar på dagtid. Så han har liksom kört typ dygnet runt. Ja, det kommer filmer och bilder på nätterna och det... Jag fick en film 06.30 en söndag morgon. Då hade han lackat karossen. Då hade han varit där hela natten. Så det var en riktig krigare det. Ja. Det känns som att vi ligger skapligt i fas, även fast det är skitmycket kvar. Men nu är det ju bara att försöka hinna till Tierp då, om 3 veckor. Mm. Ja, men att du får lite sätestid och... Lite licens och... Ja, precis. Så att du lär dig allting med stagea, burna, bumpa in och allt det där så att vi slipper se ut som idioter sen när vi kommer till Street Week. Exakt. Ärtan lyfter i motorn idag också. Så det är stora slutmonteringen på gång nu egentligen. Bergman håller på med elen och Ärtan monterar lite andra saker nu. Så det är bara kötta på och skruva ihop allting så fort man bara kan. Ja. Så vi hinner till Tierp. Så ja, det är väl typ det. En till sak som Kribbe har nämnt
ganska direkt vi satt ihop den motorn var att ventilkåporna och insuget, han ville ju ha någonting lite flashigare. Insuget får vara som det är nu. Vi får rita ett nytt i kanske vinter när vi har tid. Men ventilkåporna så har jag ritat upp nya. Så de har Andersson fräst fram ett par billetkåpor då. Och ja, så här ser de ut då. Lite mer design och lite mer spännande än de original BTR. Även om de är jävligt bra. Det är inget fel på dem överhuvudtaget förutom estetiskt om man säger som så. Så Kribbe vill att det skulle vara lite mer billigt. Så då fräste Andersson fram de här. Och sen har jag stått och polerat dem. Och borsta ytan här nu då. Det här grova mönstret blir kvar. Så nu ska jag hoppa i bilen och åka ner till Stockholm och lämna de här till min kära vän Ålandsadde. Som ska lämna dem till sin kompis på Ytcenter då. Så ska de få anodisera de här svarta då. Och sen ska det fräsas in PPF här på båda kåporna då. Så får det bli. Det är bara hopp i bilen. Klockan är 7:30. Det är söndag. Det är bara att sticka iväg till Stockholm och lämna de här nu. Förhoppningsvis får jag tillbaka dem typ på onsdag eller någonting. Om 200 meter, sväng höger till Älvsundavägen. Varenda jävla gång man ska in i den här förbannade jävla stan så hamnar man ju på fel på grund av någon jävla GPS som visar att du ska in. Och nu är man ju inne i någon jävla bostadsområde här då och roddar runt. Satan alltså, man blir så jävla trött. Va? Ska jag till Ålandsadde Speed Racers men... Nej. Sväng höger till Älvsundavägen. Sväng höger. Ta det lite lugnt nu. Ja, då har vi fått lite prylar på plats igen. Motorn sitter på plats, turbos, grenrör, intercooler, kylare och egentligen allting ska jag säga, mer eller mindre. Så allting är pulverlackat och på plats för typ sista gången. Det ska väl bort och svetsas några små saker till, men nästan allting är på plats. Så ja, vi tänkte att vi skulle köra en liten genomgång av elsystemet som Bergman har kört. Erik Bergman jobbar på PPF som elektriker och gör alla elsystem hos oss. Inklusive motorhärvor och hela bilar. PDM:er och ESU:er och allt möjligt. Från scratch. Ingen köpt skit. Det är inga ombyggda Alibaba-härvor. Nej, det är det inte. Det är Custom. Det är custom allting. Innan man börjar ett så här stort projekt, då måste man ju tänka lite först. Så att det inte saknas utgångar eller att det blir jättemycket över. Eller, så man anpassar alla boxar efter bilen, så att säga. Så då gör jag alltid ordning, till exempel på PMU:n här, innan i datorn. Som man ser för att få plats. Och på just den här bilen så är ju allting smetfullt. Det är 24 kanals PMU där vi använder exakt alla kanaler som finns. Även i Fueltech. Fueltech kör vi också på alla dragracingbilar. För det är bäst anpassat för dragracing. Och det är också helt fullt. Vi har bara 20 ingångar att tillgå på Fueltechet. Men vi har lyckats lösa det så att Kribba har till och med fått en tankgivare. Lite för lyxigt i en racingbil egentligen. Men, ja. Han vill ha allt. Han vill ha allt. Ja, på den här bilen kör vi även elektrisk huvudbrytare istället för en vanlig brytare i bak. Som sitter här. Jävligt smidigt för då slipper du ha vajrar och skit som håller på glappar och grejer. Och i dragracingbilar kör vi alltid nödstopp till den som styr hela tändningen. Så är nödstoppen uppe, då är bilen på, nödstoppen nere, bilen av. Vi kör efter 600 på den här bilen. Så har jag gjort en kabelhärva som är gjord med tekniken concentric twisting. Så att du lägger kablarna i olika lager för att få härvan rund och mjuk och fin. Mycket böjbarare än om du bara lägger alla kablar helt rakt.
Då går det aldrig att böja på en kabelhärva. Plus att den drar i stiften i ändarna. Kabelarean på allting försöker man hålla nere så mycket som det går. Det är 0,35 till 6 kvadrat. Man vill inte ha tjock kabel i onödan. Och olika färger på allting. Så att om det händer någonting någon gång, om du råkar skada härvan någonstans, så är det jävligt lätt att se på insidan vad som är vad. Jag har även gjort ett helt elschema till Kribbes bil med där alla färger står. Vilken kabel som är vilken. För till exempel på Street Week, om det skulle hända någonting mitt i natten och du är skitstressad och skittrött, då är det inte så lätt att tänka. Förutom efter 600 så kör vi ju ESU Master PMU 24. Den är hyfsat ny, det har varit 16 kanaler innan. Och det har varit på näppen att det har funkat och nu är det 24 och tänkte jag att det är inga problem. Men det är helt fullt ändå på den. Med lampor, blinkers, släpvagnskontakter. Vi driver dubbla DV8-10 pumpar från den här också. Och den här är styrd av en keypad i taket. För det är lättåtkomligt. När du sitter fastspänd så vill man gärna ha den i taket. Då ser man den bra också. När du ska slå på blinkers eller vad som helst. Så det här är nästan klart nu. Felix har gjort en jättefin kolfiberplåt här med gångjärn som vi ska gömma allt bakom. Eller gömma, det blir fint bakom också såklart. Men nu är det en liten soppa här. Vi har även lambda-modulerna sitter här. Fueltech har separata lambda-moduler. Lite krångligt ibland, men för det mesta är det bra. För då får du inte in massa störningar i ESU:n via kablaget till lambdan, till sonden. Utan då kan man skärma av det redan här i centralen. Sen kör vi även wastegate drivers, sitter en på varje sida. Det är elektriska turbosmart 45 mm så. Wastegates. För att fästa fast härvan i chassit så har Felix sättat fast buntbandsfästen. Så det är enkelt att strippa fast kabelhärvan i de här. Det är skitsnyggt. P-clips i alla ära, men ska du ändra någonting, ska du bort med det, då är det popnitat i ramen och det ramlar in grejer i ramen och det kanske inte alla lägen är så nice. Så det här är absolut smidigast om man ska ändra någonting efteråt. Lite krångligt, man måste tänka innan vart man ska ha de här. Eftersom att halva elhärvan är ju oklar när bilen, när den åkte på pulverlack. Så då får man fundera lite innan. Var ska jag gå? Hur ska jag tänka? Så här ser det ut inne i mjukvaran på ESU Master PMU. Ganska primitiv men fruktansvärt bra. De här centralerna krånglar i princip aldrig. De är faktiskt riktigt bra. Och på den här PMU24DL då har vi även loggning. Så kan du kolla på banan efteråt om någonting har dragit jättemycket ström. Om det har blivit någon kortslutning på någonting. Eller... Så det är ju jäkligt bra. Och från det här styr vi ju då fläktar, all belysning, tändspolar, ESU startmotor, transbrake. Transbraken går ju nu att köra direkt i PMU:n. Innan så har vi behövt ha ett separat relä för att det inte klarar av frekvensen. Men nu går det att köra direkt från PMU:n. Så det är ju skitsmidigt. Vi styr även soppapumpar härifrån, vattenpump, dumpar till lådan, innebelysning. Också lite för lyxigt på racebil, men ja. Många streetweekare som vill ha innebelysning. Många streetweekare vill ha innebelysning i bilen, men ärten brukar alltid säga nej, det får de inte. Lyxproblem. Men det blir på den här nu, på Kribbes i alla fall. På den här bilen kör vi ju dubbla Ditchworks DV8-10 pumpar med varsin styrmodul, en på varje sida. Tankgivare, släpvagnskontakt, riktigt konstigt att sätta dit det faktiskt på en sån här pass racerbil, men det är för Street Week såklart. Bakljusen har Felix hittat på, riktigt spacig variant. De snyggaste som gick att hitta på, helt enkelt. Original är ju lite tråkigt när det är så här fin färg på bilen. Förutom nödstoppen där fram i bilen vid föraren så har vi även nödstopp här bak som ska finnas när du ska köra på bana. Och den ligger ju då i serie med den nödstoppen där fram. Så den styr huvudströmbrytaren
och stänger av generator, startmotor, PMU, allting. Skitsmidig liten brytare, bra klick i den och framförallt man slipper ha någon jävla vajer som håller på och krånglar. Och här fram då kör vi såklart avgastemperaturmoduler. Också jättesmidigt. Fueltech har 4 kanals så då kan man köra en på varje sida. Då kan man separera på det också. Det blir mycket kortare avgastemperaturgivarkablar. Sen har vi fått göra en liten specialare eftersom att det är så mycket ingångar på den här bilen. Och vi bara har 20 stycken på FT600. Så alla tempgivare har vi på en egen avgastempsmodul som sitter här fram. Det är typ K-givare. Så på den kör vi oljetemperatur, insugstemperatur, vattentemperatur och temperatur på växellådan. Gemensamt med innebilen och där bak överallt så är kablarna tvinnade för böjlighetens skull. Och även uppmärkta. Så att man inte behöver fundera på vilken kabel som ska sitta vart. Utan du ser det direkt. Om du sliter av insuget så är det riktigt lätt att sätta tillbaka det som det var. Sen kör vi 2 stycken stora spalfläktar här fram. Kanske PWM-styr dem. Med PMU så är det jättebra. För man kan ju dra ner startströmmen genom att PWM-styra dem i början. Så att inte du får en peak i ampere. Det är lite snällare att göra så. Vattenpump styr vi också. Vi kör även stötdämpargivare. Hela vägen runt. På den här har vi även en laserhöjdsensor. Det är mest för ärtans skull så han ska kunna se i soffan vad som händer med bilen. Vad har vi mer då? Här har vi då kabelhärvan till fronten. Och där har vi hittat på och stulit en dörrkontakt från en Caddy. Så att när du ska ta av på fronten så går den i och ur automatiskt. Har det byggts i ordning här. Så behöver du aldrig fundera på att rycka i och ur den när du ska ta av på fronten. När det är stressigt, om det brinner eller vad fan det nu gör. Den har ju då ett fäste här. Så när du skjuter i fronten, då skjuter du i den här samtidigt. Och så funkar lamporna. Skitbra. Fjäderbelastad också. I Kribbes bilar kör vi ett vanligt AGM-batteri. 45 ampere-timmar. Det är inte jättestort. För vi har ganska stor generator. Det är 160 ampere PowerMaster-generator. Men det är ju en vanlig ombyggd LS-generator. Så att det går att få tag på den om den skulle gå sönder. Man vill inte ha alldeles för specialgenerator. För går den sönder längs vägen, då är det ju liksom kört. Helst en från Biltema. För enkelhetens skull. Och det är samma med batteriet. Det går att visst köra litiumbatteri. Generator till litiumbatteriet. Skitlyxigt. Men går det sönder, då blir det ju problem. Då kan du ju inte lösa det på vägen liksom. Är det de mer som Du, känner... Ja. kolsyretub för fan. Precis. Måste vi dit med. Varför det? Växlingen. Jaha, det är till den ja. Ja, det kommer jag på nu. Det har vi Nej, för det tänkte jag på. Ja, Men sen det tänkte jag också. Det är inga det... kolsyregatar. Nej. Nej, precis. För ventilen sitter här. Det är därför inte jag har tänkt på det. Ventilen sitter här och inte där. Men alltså klämfäste här. Ja, jo, det får bli ett klämfäste. Fan, då skulle man ju ha haft samma saker som Dennis har. Med gjort för Sodastream-flaskan. Ja. Mm. Då går det ju att hämta på typ Elgiganten. Mm. Nu vart det ju vit gnistor ur det jävla avgasröret igen, så jag. Det är sjukt. Men du kan ju tänka mig att ha varit ganska noga med att du har gjort rent allt när du håller på att setsa och grejer. Jo, men... Det kanske blir att det blir någon skit på insidan. Ja, säkert. Ja, avlagring av eftersvetsen. Det är tomteblåsregn. Det gick lite enklare igår med Torsens. Men den fanns det ju färdig. Ja, nästan. Fast det gick inte på den mappen. Jag förstår inte varför. Det är för fan samma motor. Samma soppatryck. Samma spridare. Ja. Ja, det är enkelt. Inte för snart.
Ja. Tredje försöket. Det var bra. Ja. Inte så jävla tokigt. Det har varit första Nej. start redan. Det är första start nu. Fusk. Ja. Nu är den som sagt startad då. Och typ allting är klart. Har hållit på igår och fixa med lite extra värmeisolering för torpedväggen där då. För vi har ju all el på baksidan, den vill vi inte grilla upp. Så satt på en sån här lite tjockare värmeisolerings matta eller man ska säga, som är dubbelhäftande, så har den lite glasfiber emellan. Jag har gjort såna här lister då, pullmaxen, som kommer att bli fastbultade i hålorna och klämma fast den också. Så de ska jag tillverka. Men det är väl det som är kvar här framme. Ärtan har efterdragit topparna igår kväll. Det var jävligt smidigt också faktiskt, för det enda som var lite dumt är att det är så trångt här så man kommer inte åt med en hylsa på de yttre bultarna, så man måste släppa på grenrörerna. Men jag har gjort en sån jävla superduper hängare här, så det var bara att släppa på grenrörsbultarna. Sen kunde man vika ut allting som, ja, allt hängde kvar. Så det är gjort nu, efterdraget, alla vätskor i. Och ja, vi har ju varmkört han och allt funkar som det ska. Så förhoppningsvis idag så kommer det bli dyn av den här då. Vi får se. Det ska även bromsas Torséns Camaron också. Den är också uppstartad. Så ja, det är sista rycket sen på den här inför Tierp då. Som är på torsdag ska Kribbe vara där med den här. Så är körning fredag, lördag, söndag. Så det är bara att kötta på.
Det är dags att ge den här lite spö. Då kommer det spruta olja snart. Eller hur Marlon? Ja. Det gör det alltid. Det gör det alltid. Det är ingen big block det här. Nej. Nej, det är i och för sig sant. Så det kan finnas hoppa på den här. Varje dag, varje kväll, sen november. Alla timmar på dygnet. Hur är det med hålkänslan? Och där har vi lite ny olja. Tömmer ur den som vi har kört in motorn på. Och vad gav han nu hittills? 1300. Ja, 1300 på 08. Lite snabbt. Lagom inkörning. Jävligt mycket inställningar, dubbla spridarrader och elgates. Så det kommer att stå så. Och det här är vanlig 1060 olja. Det är inga konstigheter i en sån här motor. Elsyntet 1060. Ja. Uppstartad och inkörd på vanlig mineral. Jo. Som man ska göra. Precis. .6 bar då. Nästan 1600. Ser det ut med spridare och soppa då? Jag tror inte det sista, det där. Har du där? En pump, en kanal. Nej, jag menar det är högkvartsläge som inte funkar. Den funkar inte Nej. alls. Vi måste Kan mäta. du testa den? Ja, precis. Vi måste Ja. mäta den. Det är ju det där, så det är bara... Du har Ta den. mätinstrument. Mäter. Men vad var det som var fel nu då? Jo, det där. Kortslut. Gjorde det där. Växlat på spolen. Ja. 1000 tåtar. 1000 tåtar. En på fel. En på fel. Två på fel. Och så har du Vad säger du? Nu har du kollat ett stift. ja. Och det? Det är jättesäkert. Men, hellre det. Du är lite försiktig med den här menar du? Mm. Jag har inte tid med annat. Nej. Det är sant. Bra tänkt. Vilken tändning kör vi på en sån här då? Och nu hade jag 17 grader vid 1,6. Ja, det är ingen hemlig med det. Nej, det är eftersom det var fel. Ja, jo. Ja. Kör lite växellådskylning. Råkar bli lite varmt. Dynon släppte aldrig så det var full effekt genom växellådan. Det blir sån jävla ägare där inne. Ja, jag såg det. Den här turborna får ingen luft. Eller ska vi bygga om det där nu då? Sätta, Fan, och sätta på slangarna. det får ju lite på den. Om vi bygger om den här, det får ju lite på den.
Nu ska vi prova en liten raggarlösning på det här. Det blir liksom EGR inne i det här rummet. Den suger i sig avgaserna direkt igen. Så vi provar att skicka upp luftfiltrerna så att vi får fläkten att blåsa. Då kommer det friskluften. Ja. Så här har vi provat förut. Ja, Chevellen brukar det ha stora slangar som du drar till turbon. Men problemet här är att vi behöver få luft till intercoolern också. Ja. Så vi ska prova och se om det här funkar nu då. Det var ju nästan 1900 ändå. Trots att det var mycket ägare här. Och det var på 2,3 bar tror jag. Ja. Kör det samma igen nu eller? Ja. Ja. Vi ökar inne. Nej, bara för att se. Innan 10. Nej, Nej. inte köra sönder. Nej. Nej. Nej men för i helvete! Det kunde ha varit lite till. Intense 2000. Ja. Men nu går det fint. Ja, Helt rätt och fint. Ja. det är bra över 2000 på banan. Inte i det här lilla rummet. Ja, just det också. Det ska vi säga. Vi har en lös turbin i också. Det är no prep turbinen. Det är no prep turbin, precis. Det är minimum 2300 motor. Ja. Det är alldeles för löst igen. Men jag gillar den turbinen. Ja, den kommer är lätt säkert på banan. funka skitbra på Ja. lite sämre banor. Vi har ett slir på över 25%. Ja, Han konverter i dynon. precis. Då blir det inte riktigt verkliga siffror. Men nästan 2000 med en lös turbin som slirar en hel del. På E85. Elektriska soppapumpar. Det får man ändå säga att det är ganska grymt. Ur en LS. 5.3. 5-7. Nej, 5.7.